Hej! Välkomna till Eksjö museums lilla pysselhörna. Glad påsk på er! Snart är det påsk. Och vi har gjort här, eller jag har gjort, små påskharar här. Som jag tänker att du väldigt lätt kan göra hemma. Med saker och ting som du säkert har hemma, hoppas jag. Så här på det här lilla vita arket, pappersarket, så finns alla de sakerna som du behöver för att kunna göra de här påskhararna. Så du kommer att behöva att ha en pappersservett som ni har säkert hemma. Jag kommer att visa er hur man viker dem sen. Du behöver ha papper så du kan göra dina ögon till din hare. Du ser här, den har sådana ögon. Du behöver ha en sax så du kan klippa ut ögonen från pappersarket. Du behöver ha lim. Det här är lim. Så att du kan limma dit ögonen och nosen som vi kommer till snart. Det här kommer att bli nosen. Och det kommer jag visa er sen hur man gör. Sen behöver du ju förstås till ögonen ha en tuschpenna. Och nu har jag svart färg, men man kan ju ha vilken färg som helst. Man vet ju aldrig vad kaniner kan ha. Och särskilt påskkaniner vet man ju inte vad de kan ha för ögonfärg. Det behöver inte alls vara svart. Och sen har vi då den sista. Det är en lite längre tråd. Kan ni se det här? Att det är en tråd. Och den behöver vara så här lång. Du kommer inte använda allting. Men det är för att det blir väldigt svårt för dig att knyta den här tråden om den är för kort. Så därför behöver den vara lite längre. Ser ni, nu är pappret nästan helt tomt och nu kommer jag att lyfta bort hararna så att vi kan börja och vika haren på det här pappret så att ni ser riktigt bra hur man gör. Okej? Sådär, då tar vi fram servetten. Det är det första vi behöver ha. Vi lägger den där. Sen ska du vika den på mitten. Viker du den så, ser du? Så det är viktigt att ha en pappersbit, en servett, som är lika lång på båda sidorna. Annars kan det inte bli så här. Ser ni det? Så det blir som en trekant kan man säga. Sen ska man vika den här så att det blir som en korv. Och då tänker du att du börjar från spetsen. Den spetsen och viker uppåt. Så då kommer det till slut att bli så här. Ser ni den korven? Ska jag visa er hur man viker. Så, då börjar du vika så här. Så, där har vi korven. Sen ska du vika den på mitten. Så. Kan ni se? Sen kommer det svåra momentet, men det går. Så lägger du den ner så där. Det blir lättast för dig. Sen ska du vika upp den första och lägga den så nära bakåt som du kan. Och du ska göra samma sak med den här. Så båda två är så här. Och nu kan man ju nästan se att det kommer att bli en hare, eller hur? Som den här. Men du måste knyta ihop den. Då gör man så här. Om du är ensam, har du en kompis som hjälper dig, så är det här ju lite lättare, för då kan ju din kompis hjälpa dig med att knyta. Men om du är ensam som jag är nu, fast jag vet ju att ni tittar då, men jag är själv här bakom kameran, då lägger jag den så. Lägger den här så. Och sen så sätter jag haren här på mitten. Och sen knyter jag den här. Ser ni? Nu har jag knutit runt lite. Nu har jag vänt på det här som ska bli min kanin. Och upp och ner på baksidan här, där ner till, där knyter jag. Och då får jag knyta hårt, hårt, hårt. Så hårt jag bara kan.
flera knutar här. Under till. Så där. Sen kan jag klippa av den här. Så. Sen får man liksom hålla på så här och fixa till öronen och sådär. Så att man tycker att det blir fint. Man får också fixa till nosen. Så att man tycker att man blir nöjd med sin nos. Blir den här bra? Tycker ni det? Eller ska det här in kanske lite mera? Så får man hålla på så här lite grann. Och det gör ingenting om den inte blir perfekt. För att, ni kommer ihåg, ni ska ju ha ögon och så på den sen. Vad tror ni? Kameramannen? Vad tycker du? Hon gör så. Så. Kameramannen. Så det, den har fått godkänt. Då kommer vi fram till ögonen här. Ska vi fixa ett par ögon. Det här kanske blir en enögd kanin. Ett öga. Får jag snabbt rita ett öga till här. Nu har vi två ögon här. Två ögon. Så limmar vi. Där ska jag ha ett öga och där ska jag ha ett öga. Så. Sätter vi på ögonen. Sätter vi på det andra ögat. Så. Så där. Nu kommer vi till nosen. Kommer ni ihåg det här med nosen? Att jag sa att det här skulle bli en nos. Konstigt va? Men det är jätteenkelt och det blir faktiskt bra. Det blir en sån nos. Man gör helt enkelt flera knutar så här. Ser ni, nu har jag gjort en knut. Så gör jag så många knutar som jag behöver. Så att det blir en nos. Så här. Och återigen, samma sak här. En lång. För att det blir för svårt att knyta allt det här. Om den är väldigt, väldigt kort, själva garnbiten. Sen klipper jag av. Ser ni? Jag klipper av. Blir det två bitar, de kan jag kanske spara till någonting annat. Ett hår till en troll eller vad vet jag. Så, här har vi min nos. Den sätter jag fast på min kanin. Här. Så. Sådär. Här kommer en kompis. Nu är de två.